Så här är krafter och kraftsystem även i tre dimensioner. Så här är Newtons lagar. Och vi går direkt på kraftmoment. Man kan börja fundera på hur ska vi göra en vektorekvation för att få ett kraftmoment som vi pratade om i förra videon. Jo, man tar inte skalärprodukten utan man tar vektorprodukten som skrivs som ett kryss. Den är definierad så här. Basvektorn i kryss j är k. Och det är definierat av högerhandsregeln. Så har du tummen hitåt, pekfingret ditåt och långfingret ditåt så är det högerhandsregeln. Du har säkert också sett, man kan prata om en, man skruvar en skruvmejsel så kommer den att fara ditåt. På samma sätt kan man övertyga sig om att prova själv att göra j kryss k så får du i och k kryss i så får du j. Så prova att vända handen och försöka återskapa de här. En viktig aspekt av det här som är intressant för skalärprodukt är att om man byter plats på dem, det kallas med ett fint ord kommutera. Om man kommuterar dem så får man ett minustecken. Det har att göra med att om du tar tummen här i j-led och pekfingret i i-led så får du långfingret i den här konfigurationen som pekar neråt. Och det är alltså minustecknet här. Det medför i sig att om du tar två gånger samma vektor i kryss i så får du noll. Därför att om du byter plats på dem så får du minus någonting och det enda som är minus sig självt är noll. Efter den lilla matematiska introduktionen så börjar vi med kraftpart tar vi nu lite seriöst. Och det här alltså, nu ser vi, tänk det att det här är tre dimensioner men vi ser det uppifrån så vi ritar det i två dimensioner. Det är nästan alltid lättast. Så vi har en vektor f och en vektor f åt andra hållet och de har inte samma angreppspunkt. Så det är en viss skillnad här i hävarm. Då väljer man, när man ska räkna ut kraftmomentet, så väljer man en rotationsriktning. Så vi väljer den här. Så plus betyder dit, så att den här f roterar plus, kallar vi det här rotationen, och minus kallar vi den här rotationen. Så då ser vi att totala momentet blir f gånger a plus d. Det här är hävarmen för kraften F och den roterar med positiv riktning. Medan den här kraften roterar åt andra hållet. Så vi ser att totalt så får vi FA plus FD minus FA och de två FA:na tar ut varandra. Och så blir det kvar FD bara, det vill säga det är oberoende av A. Så oavsett hur långt det här paret är från någon viss axel O, någon viss punkt O, så är det samma kraftparsmoment. Det är bara avståndet mellan de två som spelar roll. Så det kallas ett kraftparsmoment. Och poängen med det är att om jag alltså ändrar A här så ändras inte kraftparsmomentet. Så jag kan flytta omkring det ut efter den här axeln. Jag kan också flytta det ut efter verkningslinjen så jag kan sätta det var som helst. Betrakta mig som en vektor som pekar ut ur skärmen. Det är ett matematiskt trick att man ersätter en rotationsriktning med en vektor som pekar ut ur skärmen enligt högerhandsregeln. Så är det en fri vektor. Fri alltså motsats till fix eller linjebunden när man har en verkningslinje. Det vill säga den här har ingen särskild angreppspunkt, man får sätta den var man vill. Det gäller alltså inte för ett allmänt moment utan bara för ett kraftparsmoment. Och vi har sagt att kraftmoment är kraft gånger hävarm. M lika med FD. Och vi skriver det nu med vår fina nya kryssprodukt här. Så M lika med R kryss F. Och då är längden av en kryssprodukt precis tvärtom mot vad det är för skalärprodukt. För skalärprodukt är skalärprodukten är längderna gånger kosinus av vinkeln emellan. Men för en kryssprodukt är det längderna gånger sinus av vinkeln emellan. Så längden av beloppet av det här momentet som ges av kraften F som har angreppspunkt med lägesvektor R, det vill säga den här vektorn anger var angreppspunkten A är relativt något origo O. Men hur hänger det här ihop? Vi har ju två definitioner nu. Ena är ta kraften med verkningslinjen så häv armen. Det är kanske den man är mest van vid. Den här definitionen visar sig vara väldigt praktisk så vi försöker koppla ihop dem. Hur relaterar vi dem? Jo, D genom R är lika med sinus alfa, motstående genom hypotenusan. Det vill säga R sin alfa, om vi gånger upp R här på högerledet så får vi att D är lika med D. Så vi har M lika med FD, allting stämmer. Jag kan alltså antingen använda hävarmen D för att räkna ut momentet eller så kan vi ta den här formen R och så använder vår kryssprodukt med F och då blir beloppet av det RF sin alfa.
Och nu kommer den här förflyttningslagen. För en stel kropp får man flytta kraften ut efter verkningslinjen. Det är inte helt uppenbart, om man inte är van vid det här, att man får det. Men det här är alltså samma effekt. Nu ska vi bevisa det. Så påstås alltså att kraften är en linjebunden vektor, en sliding vector, som gör att man får sätta den var som helst ut efter linjen, men inte, den är bunden till sin linje. Jag kan inte flytta den bara utan att betala ett kraftparsmoment. Så nu bevisar vi förflyttningslagen. Vi tar två olika lägesvektorer, för den ena som jag hade här uppe och kraften som är här nere. Så subtraherar vi dem från varandra. Då kan vi bryta ut F. Man får inte ändra ordning här, så F måste komma sist, för annars kan det byta ett tecken. Men hur som helst så blir det 0. Vad betyder det här? Vi kollar lite på vektoranalysen här. R1 plus minus R2 är ju samma sak som R1 minus R2. Och det kan man göra grafiskt här. Så vi tar minus, vi flippar R2 till minus. Och så plussar vi den här vektorn till R1. Då får vi R1 minus R2, som alltså är den här resultantvektorn här. Och nu ser vi att de två är parallella. Och vi sa just att har vi två parallella saker, två parallella vektorer som i kryss i till exempel, så blir det 0. Så det är beviset av förflyttningslagen. En annan intressant matematisk sats är att för en resultant R som består av två vektorer P och Q, så är kraftmomentet runt en gemensam skärningspunkt summan av kraftmomenten av komposanterna. Det var en lång mening, så låt oss skriva i ekvationer. MR är R kryss R per definition av moment. R var P plus Q enligt definition av R. Men nu får vi bara multiplicera ut det här. R gånger P plus Q är ju R gånger P plus R gånger Q. Som tur är gäller den här så kallade distributiva lagen även för kryssprodukt. Och då får man de här två separata momenten, R kryss P och R kryss Q. Och det här är så ofta baklänges, att om du har resultanten R så kan du dela upp den i P och Q. Och så kan det ibland vara lättare att räkna ut momenten separat än att räkna ut momentet direkt. Och det gjorde vi faktiskt i övningen. Det var alltså strategi 2 när vi löste ett exempelproblem med en vajer och en struktur. Så delade vi upp det i två delar och så räknade vi ut separat de två momenten. Då använder vi implicit varinjonssats. Det är ofta svårt att rita i tre dimensioner, så vi kommer inte att ha svåra ritningar. Men man jobbar ofta algebraiskt, alltså med vektorer R, kryss, F och så, i tre dimensioner, för det är lättare. Här är ett exempel. Om vi har ett tredimensionell kropp med hävarm, kraft med F med hävarm D, så kommer den här rotationen och beskrivas åtminstone ögonblickligen sker den i ett plan. Sen så kan rotationen ändras. Planet skulle kunna ändras i princip i värsta fall. Vi kommer att se exempel på när den inte ändras. Men man kan i alla fall säga att momentet är i alla fall normalvektor till rotationsplanet. Så det ritar ofta, vi ritar bara det här planet. Så vi tänker oss en rotation i ett visst plan, åtminstone ett visst ögonblick. Sen kan man tänka sig att det planet skulle kunna ändras en senare skede. Till exempel om den här axeln också roterade i tiden. Det vore mer komplicerat. I tre dimensioner har man tre möjliga momentriktningar. Vad betyder det? Ja, som jag sa, det är inte så lätt att rita där. Så har vi en lägesvektor från origo till angreppspunkten hos den här kraften. Så kan vi dela upp kraften i ett litet system här i angreppspunkten. Så försöker vi rita den Fy, Fz, Fx. Och frågan nu, vad har de här för hävarm? Så vad de ger moment kring var är axeln här? Medan när vi var i två dimensioner så fanns det bara en riktning. Det kunde alltid vara upp eller ner ur skärmen eller in i skärmen. Men nu finns det tre möjliga riktningar. Men det kan vara viktigt att kunna räkna ut momenten runt vilken axel som helst i tre dimensioner. Så har vi något som roterar kring en punkt O, lägesvektor R till angreppspunkten för kraften F. Så är det här då momentet. Men vi kanske vill veta istället, vad är momentet kring axeln lambda? Där lambda kan vara X, Y, Z eller någon kombination av dem. Då har vi en liten normalvektor här som anger riktningen hos axeln lambda. Det man gör då är att man tar den här vektorn som vi räknar ut bara direkt genom att ta R kryss F. Och så projicerar vi den på den här riktningen. Hur gör man det? Jo, man tar skalärprodukten. Så vi tar R kryss F, skalärt N. Då får man den här röda här. Så den totala nya momentvektorn är det vi just sa som var en längd ut i den här riktningen. Så där är moment runt vilken axel som helst. Sen kommer en övning om det här.